Det är viktigt att veta att du som konsument, när du köper någonting, har rättigheter gentemot företaget. Oavsett om det gäller en vara eller en tjänst ska den uppfylla vad som lovats. Till att börja med är det bra att känna till garanti, öppet köp och bytesrätt. Det är frivilliga försäkranden som många butiker och företag har. Garanti innebär att säljaren garanterar att varan ska fungera under en viss tid. Vidare är det vanligt att företag erbjuder öppet köp under en begränsad tid. Det innebär att du, ifall du ångrar dig, kan lämna tillbaka det du har köpt inom denna tid och få tillbaka pengarna. Bytesrätt innebär att du kan byta varan du köpt mot något annat i butiken för motsvarande summa pengar eller få tillgodokvitto för samma summa. Oavsett om det gäller garanti, öppet köp eller bytesrätt måste du kunna uppvisa kvitto på att du har köpt varan eller tjänsten. Även ett kontoutdrag där det framgår vad du köpt, vart du köpte, när du köpte och av vem du köpte kan fungera som bevis. För att garantera konsumentens rätt finns det vidare ett antal lagar som skyddar dig som konsument. Exempelvis konsumentköplagen, konsumenttjänstlagen, konsumentkreditlagen, marknadsföringslagen och distans- och hemförsäljningslagen. Är du missnöjd med ditt köp bör du kontakta företaget och förklara varför du är missnöjd med det som du har köpt. Det kallas att reklamera. Ifall inte det hjälper kan du kontakta den lokala konsumentvägledaren i kommunen. Han eller hon kan hjälpa dig med vilka konsumentlagar som gäller, vad du har rätt till och hjälpa dig att formulera dig i kontakten med företaget.